vi behöver se, det är ju en, av säkerhetspolitiska skäl naturligtvis, en stabilitet och en nedtrappning. Och vi hoppas på. Men det påverkar också handelspolitiska området på ett negativt. Så fort det blir oro så blir det också oro i handelsströmmarna. Det upptrappade läget vid den ukrainska gränsen fortsätter att eskalera. Och under tisdagen träffade Tysklands nye förbundskansler Olaf Scholz NATOs generalsekreterare Jens Stoltenberg. Under mötet uttalade sig Scholz för första gången om gasledningen Nord Stream 2 i samband med Ukraina-konflikten och sa att allt kan diskuteras om Ryssland invaderar Ukraina. I Sverige så uttrycker den svenska regeringen en oro för säkerhetsläget och ser bekymrat på hur oroligheterna påverkar marknaden. Den svenska regeringen är ju väldigt oroad och bekymrad över läget naturligtvis vid ukrainska gränsen och det oacceptabla liksom, säkerhetspolitiska läget som har skapats genom att genom den ryska också kraven och den truppförflyttning som har skett. Och det gör ju också att det påverkar i sin tur naturligtvis handelspolitiken. Därför all oro, säkerhetspolitisk oro, påverkar också handelspolitiken. Med ökad oro i det geografiska närområdet och en pandemi som präglats av handelsstörande faktorer som logistikproblem och komponentsbrist redogör Anna Hallberg för regeringens ansvar i frågan. På lång sikt och på medellång sikt så har ju den svenska regeringen ett ansvar att stå upp för att motverka alla former av handelshinder men också skapa partnerskap. Vi har ju med USA nu en pågående diskussion i EU-USA, Trade and Technology Council. Vad kan vi göra på teknologiområdet tillsammans med USA? Det ser jag väldigt mycket fram emot att fortsätta de diskussionerna tillsammans med en allierad som USA är. Kan vi utveckla produkter tillsammans? Men jag tror inte vi ska tro att vi klarar oss själva, utan det är ju där kompetensen finns, till exempel i Taiwan eller Sydkorea, tar halvledare då. Där ska vi bilda allianser och partnerskap, för vi kommer inte kunna klara det här att uppfinna de här produkterna själva på inom i alla fall en snar framtid.